Hej och välkommen till Alnarp och tankesmedjan Movium här vid SLU. Idag firar vi på ett lite ovanligt sätt att vår tidskriften Stad har kommit ut med nummer 29 som har temat Stad i rörelse. Just nu så kan ju staden te sig rätt så stilla, men tidskriften Stad öppnar upp. Och vi bjuder in idag till ett livesänt släppsamtal. I vanliga fall så hade vi haft vårt släpp på Form Design Center i Malmö. Det kan vi inte av förklarliga skäl, utan vi sänder härifrån i Alnarp direkt idag på lunchen. Stad i rörelse har vi kallat vårt tema. Vi har tittat på utegymmet som urban plats. Vi har frågat oss vems kropp som står modell när man planerar för rörelse i staden. Vems rörelsemönster? Kan det vara barnets, tantens eller akrobatens? Vi har tittat också på den kontemplativa rörelsen, stillheten. Vi skulle idag ha haft med oss en av våra forskare, Anna Jakobsson, som är landskapsarkitekt och forskare här på SLU i Alnarp. Men av hälsoskäl så har hon inte kunnat vara med, men hon har skickat oss några rader med anknytning till sin avhandling som kom för drygt 10 år sedan, som heter Experiencing Landscape While Walking. On the interplay between garden design, sensory experience and medical spa philosophy at Ronneby Spa. Så här skriver och hälsar Anna. Att röra sig och bli berörd med alla sinnen har varit ett givet och helt omistligt tema för gestaltning av parker och trädgårdar genom historien. Rörelsen och berörelsen har stor betydelse för upplevelsen av landskap, platser och rum, inte minst stadslandskapet och det gröna parkrummet. Kanske är det dags att ge just rörelsen och berörelsen och deras kombination en revival i planeringen av rekreationslandskap generellt. Vi behöver båda för att må bra. Detta kände både trädgårdsteoretiker och läkare till på 1800-talet. Hälsan och sinnesfriden var målet. Mångfalden och rörelsen i landskapet medlen. Med det lämnar vi den här historiska aspekten i vårt samtal idag och övergår till rörelse i staden här och nu. Vi är jätteglada att vi kan samtala idag med vår gäst Karin Bok, som är stadsgeograf och lektor i idrottsvetenskap vid Malmö universitet. Och Karin samtalar med Caroline Dahl, som är verksamhetsledare här på tankesmedjan Movium vid SLU i Alnarp. Välkomna att ta del av deras samtal. Hej Karin. Hej. Välkommen hit. Fint att ha dig här. Vi ska ha ett samtal idag om rörelsen i staden här och nu. Kanske inte då den historiska aspekten, utan mer vad som sker idag. Men jag tänkte ändå börja och fråga dig vem du är och vad du har för relation till rörelse. Mm. Ja, rent yrkesmässigt så har jag en bakgrund som kulturgeograf, eller mer specifikt stadsgeograf. Men sedan 15 år tillbaka så arbetar jag som lektor i idrottsvetenskap. Och som kulturgeograf inom idrottsvetenskapen så är jag framförallt intresserad av rumsliga aspekter på idrott och fysisk aktivitet. Mm. Och egentligen är jag intresserad av många olika aspekter av idrott. Jag menar, begreppet idrott eller rörelse är ju mångfacetterat. Mm. Det kan vara allt från idrott som upplevelseindustri, vilket vi kanske inte pratar så mycket om här idag. Idrott
i mer traditionell bemärkelse som aktivitet och fenomen och föreningsorienterad aktivitet eller fysisk aktivitet i bred bemärkelse. Och jag är intresserad av hela det här spektrat av aktiviteter, men då i staden. Spännande. Har idrottsvetenskap som ämne funnits länge inom universitetet? Och hur hamnar man där? Var du väldigt idrottsintresserad? Ja, det var jag som ung. Ja. Jag har en bakgrund som friidrottare, 400 meters löpare. Så jag trodde jag skulle bli idrottslärare eller idrottsläkare, men det blev jag inte, utan jag blev kulturgeograf. Mm. Och sedan fick jag en fråga för 14-15 år sedan ifall jag ville komma och prova på att applicera mina stadsgeografiska perspektiv inom idrottsvetenskapen. För man hade sett att det finns många rumsliga aspekter på idrott och idrottsutövande. Så att det var en tillfällighet att jag hamnade inom idrottsvetenskapen. Men för mig kändes det väldigt naturligt eftersom jag hade ett inneboende intresse av de här frågorna. Ja, just det. Du pratar om de här rumsliga aspekterna och idrottsvetenskapen. Vad finns det för frågor där i skärningspunkten mellan de här båda parametrarna? Ja, inledningsvis när jag började arbeta med idrottsvetenskap så kretsade det mer kring det mer spektakulära perspektiv. Att man då hade uppmärksammat att det var populärt att bygga storskaliga arenor. Ja. Städer vill arrangera stora internationella evenemang. Och då tittade jag på vad är drivkrafterna bakom det här och vilka konsekvenser får det för städerna och invånarna. Så det är ett perspektiv, det lite mer spektakulära, upplevelseorienterade perspektivet. Men sen har vi också egentligen perspektiv som har att göra med det mer vardagliga. Hur planerar vi våra städer? Vilka konsekvenser får det för idrott och fysisk aktivitet? Och om vi vänder på det, hur tillgodoser vi de trender som vi ser idag i planeringen? Just det. Och vi stannar lite där vid de här spektakulära eventen och så som du då började med. Så i det här numret av stad så nämner vi ett par projekt som är på gång eller som har varit på gång ett tag. Stadionområdet i Malmö och Arenastaden i Växjö. Och det är ju också just de här storskaliga eventområdena. Men där man har ambitioner att kanske göra dem mer till någon slags blandstad och så. Är det aspekter som du har tittat på? Är det nya strävanden som vi ser och hur funkar det där egentligen? Det tror man kan säga. Att tittar vi tillbaka på hur det såg ut för 15 år sedan så byggde man arenor, upplevelsearenor. Med ambitionen att locka evenemang och sätta staden på kartan, ja, pratar man om. Men sen har det hänt någonting de senaste 15 åren att man har sett baksidorna av det här, att det kanske inte blev riktigt som man hade tänkt och invånarna har inte riktigt fått del av de här arenorna. Okay. Så att nu har man ju ett lite vidare sätt att tänka och planera, att man faktiskt försöker bygga områden som kombinerar spontan aktivitet, organiserad aktivitet, det storskaliga och det småskaliga. Så jag skulle nog vilja säga att även om det finns mycket att säga om de här områdena och hur de planeras så har man blivit mycket, mycket mer medveten om egentligen ytan mellan husen. Att betydelsen av vad som händer mellan byggnaderna. Mm. För ett stadionområde eller en arenastad är ju ofta en ganska sluten miljö. Karg och sluten och det finns aktivitet på insidan. Men det är ingen som ser den aktiviteten och däremellan så kan det upplevas som ganska dött. Och där tror jag man har blivit duktigare och duktigare. Mm. Stadionområdet i Malmö och planprogrammet är ju ett exempel på i rätt riktning här. Mm. Ja, de är ofta väldigt stora också och kanske också otrygga när de då inte är använda. Ja. Mm. Ja. Just det. Men det finns också andra sätt och jobba med idrott och city branding som jag förstår är också ett av dina områden som du är intresserad av. Och då tänker jag om vi stannar kvar i Malmö så har vi ju det populära exemplet som alltid dyker upp, Stapelbedsparken i Västra Hamnen, skatandet. Ser du det som är det ett annat sätt att förhålla sig då till
idrottens koppling till staden och stadsutveckling, eller hur? Mm. Ja, och hur har det... För det var ju ett tag sedan man anlade den här skateparken. Vi har ju sett att den har fått många uppföljande projekt runt om i landet och på andra håll. Vad händer där i de frågorna just nu? Mm. Jag tycker att skaten i Malmö är ju väldigt spännande för att man har lyckats smälta samman ett citymarketingperspektiv och ett aktivitets- eller vardagsgräsrotsperspektiv. Mm. Vilket ju inte alltid lyckas när det handlar om idrott och citymarketing, utan det klistras ju ofta ovanpå det som finns i staden utan att man kopplar det till vardagslivet. Mm. Men i Malmö så har man ju lyckats att från gräsrotsnivå bygga någonting som kan användas för att marknadsföra staden, för uppmärksamhet. Medvetet, som en medveten strategi, men också att det har blivit en självgenererande process. Att det blir omskrivet och det blir attraktivt och då kommer mer resurser och mer uppmärksamhet. Så att det skulle jag vilja säga att det är ett väldigt lyckat exempel på hur det har utvecklats. Sen har ju skaten, det har man ju sett i andra städer, att det här med skaten är någonting som är bra för varumärket. Det visar att man är en trendig och ung stad. Men i många städer så har man klistrat på det utan att förankra det i bland de unga framförallt, eller bland befolkningen. Och då får du ju inte den här positiva effekten. Det kan vara en populär mötesplats ändå. Mm. Men man får inte alla de här spin-off-effekterna som man faktiskt har lyckats med i Malmö. Mm. Mm. Jag förstår. Och jag tror att skaten är ju ett tecken i tiden också. För att den inte ingår i den traditionella idrotten. Det är någonting som har vuxit underifrån. Det är någonting som står för det lite mer oorganiserade. Mm. Och det ligger ju i tiden att vi vänder oss lite bort från det traditionella och organiserade mot någonting som är mer spontant. Är det så? Ja, och varför är det så? Att man tänker ju lite grann, alltså vad är det för, när man kopplar ihop då idrott och stadsutveckling, vad är det man vill föra fram? Vad är det man egentligen vill liksom identifiera sig med som städer, tror du? Och också när man lägger till då ytterligare den här dimensionen av skaten som kanske då är någon slags subkultur eller vad vi vill kalla det för. Mm. Om vi nu har vi sagt att vi inte skulle göra en historisk tillbakablick, men om vi tittar tillbaka på hur det ser ut på 60- och 70-talet när man planerade för idrott, ja, så planerade man för traditionell föreningsidrott. Mm. Det var... Idrottsrörelsen är ju väldigt betydelsefull och har haft stor makt i Sverige. Och då var det ju ett sätt för städer att visa att man tänkte på invånarna och på välfärd. Just det. Mm. Men de senaste decennierna så har vi egentligen sett en förskjutning lite bort från föreningsidrotten. Det betyder inte att man inte alls bygger för föreningsidrottens behov, för det gör man fortfarande. Mm. Men vi har sett ett större intresse för å ena sidan det här spektakulära. Mm. Arenor, en spektakulär skatepark. Besöksnäring kanske. Ja, mer besöksnäringsorienterade. Och det här lite mer gräsrots, oorganiserade, spontana. Mm. Det som öppnar upp för fysisk aktivitet i det offentliga rummet. Ja. Så att intresset har förskjutits ut i de här riktningarna och bort lite från det mer traditionella. Och det tror jag är ett sätt att profilera, att man har förstått att det är så man visar att man är med i utvecklingen. Mm. Kan man säga att det är liksom stadsbyggandet som har upptäckt idrotten som en positiv eller en bidragande orsak snarare än tvärtom då? Eller har idrotten också, idrottsrörelsen så att säga, sett fördelen med att också engagera sig och vara närvarande i det offentliga rummet? Allt mer skulle jag säga, fast där har idrottsrörelsen nog varit lite trög, får jag väl uttrycka det. Mm. Idrottsrörelsen är ju van vid att utöva idrott enligt speciella regler och riktlinjer i anläggningar och vill gärna att det ska se ut så. Mm. Och har inte haft
en så stor öppenhet när det gäller att faktiskt tänka utanför boxen och förstå att man behöver inte alltid en fullskalig plan eller idrottshall, utan man kan, en del av aktiviteterna kan faktiskt med fördel utövas i det offentliga rummet. Mm. Och därmed också bli lite mer lekfulla och kanske mindre tävlings- eller prestationsinriktade. Ja, just det. Ja. Då kommer vi väl in på en annan aspekt också kring idrott. Som ju den sociala aspekten av idrotten. Idrotten som en mötesplats, idrotten som ett socialt sammanhang. Men jag tänker att vi kanske skulle backa lite grann ändå och prata lite grann om det här begreppet rörelserikedom. Det är ett begrepp som vi använder i tidskriften nu och som jag också tycker man hör allt mer. Använder du det? Nej, det gör jag inte. Det betyder inte att jag inte förstår det eller tycker att det är ett bra begrepp. Men jag har inte själv använt begreppet rörelserikedom. Nej, är det ett nytt begrepp kanske? Eller det har nu funnits ett tag, men det är nog inte väl etablerat. Det tror jag inte. Nej. I synnerhet inte inom idrottsvetenskapen. Jag tror också det beror på var man kommer ifrån. När du säger idrott till mig så tänker jag, då är jag lite präglad av idrott i traditionell bemärkelse. Att det är så vi definierar det inom idrottsvetenskapen. Även om jag är intresserad av andra fenomen. Mm. Och vi pratar mindre om rörelserikedom och den sortens begrepp, även om det kommer mer och mer. Just det. Vi har i någon av artiklarna så pratar man just om rörelserikedom och säger att det är inte bara det här liksom flåset och få upp pulsen och träna på det viset, utan det handlar också om någon slags kroppslig kompetens. Det tycker jag det är väldigt intressant. Alltså vad är en kroppslig kompetens och vilka möjligheter har vi att liksom öka vår kompetens kring det? Och det känns också som att det har en ganska nära koppling till de sociala dimensionerna och det du säger om vardagslivet och vem är det som utövar då eller får möjlighet att öva sin kompetens. Det har väl ändå varit en del diskussion kring just alltså vems kropp det är som står som modell för anläggningar eller rum, platser som gestaltas. Vad har du för, vad kan du bidra med i den frågan? Med tanke på att, som jag sa innan, att idrotten har ganska tydliga regler och en tydlig syn på saker och ting ska bedrivas. Och idrotten är ju i grund och botten ganska maskulint eller manligt präglad ursprungligen. Så är det ju en standard som är satt efter, jag skulle vilja säga en maskulin norm, men framförallt en prestationsnorm. Det ska utövas på ett visst sätt och det ska vara prestation. Prestation behöver inte betyda att det är maskulint, men då råkar idrotten vara maskulint präglad. Mm. Och sen har man flyttat ut idrotten delvis, eller idrott fysisk aktivitet i stadsrummet. Men vi har ändå svårt att släppa den här prestationsnormen som vi förknippar ganska mycket med fysisk aktivitet och idrott. Mm. Så vi har burit med den och det tar tid att bryta ner den. Mm. Samtidigt som när man flyttar ut i det offentliga rummet så är ju det offentliga rummet här är ju ett av tradition. Återigen om vi blickar tillbaka lite så är det ju så att säga, maskulint kodat. Eller det offentliga rummet har ju varit ett manligt rum. Mm. Och det gör ju att den här kombinationen av fysisk aktivitet och idrott och att det sker i det offentliga rummet, om vi är särskilt intresserade av det offentliga rummet här, gör ju att det blir svårt att tränga in på de här arenorna och faktiskt ta plats och vara fysiskt aktiv om man inte ingår i normen. Just det. Och där har du ju arbetat med åtminstone ett ganska omtalat projekt, Equalizer. Vill du bara berätta kort om det? Ja. Equalizer tar sin utgångspunkt i att det har investerats väldigt mycket i offentliga aktivitetsytor runt om i våra städer, i Malmö bland annat. Det har byggts multisportplaner och skateparker och utegym och så vidare.
Och sen har man då sett att det är ju framförallt killar i en viss ålder eller män som använder de här platserna. Mm. Och det finns ju en rad olika saker att säga om det. Och då kan man fråga sig, vad beror detta på? Och det här projektet syftar till att försöka förstå vad det beror på att de här platserna är liksom dominerade av en viss grupp medan andra inte använder det. Och utifrån detta ta fram en verktygslåda för hur vi kan göra platser, aktivitetsytor, mer jämlika. Och då är det utifrån ett genusperspektiv eller könsperspektiv, men också brett. Mm. För det handlar inte bara om flickor och pojkar, utan det handlar ju om att de flesta använder inte de här platserna, oavsett om de är flickor eller pojkar. Mm. Och det vanliga skulle då vara, eller det som man ofta jobbar, är att då går man ut och frågar flickorna, vad beror det på? Mm. Men det vet man ju inte alltid vad det beror på, att man inte använder. Inte för man har närmat sig platsen och fått en liksom förkroppsligad erfarenhet, så kan man ju besvara den frågan. Och i det här projektet har vi tagit fram en metod. Och det är egentligen det som är huvudresultatet för metodutveckling. Där vi faktiskt jobbar med något som heter störningar. Som ni också har skrivit om i STAD vid något tillfälle. Där vi låter grupper av tjejer, men nu jobbar vi vidare med blandade elevgrupper i fas 2, prova på att utsätta sig för prövningar i stadsrummet. Använda platser, ta sig in i aktiviteter, göra någonting som de inte brukar i stadsrummet. Och sedan utvärdera det. Vad var det barriärerna? Men vad var också ganska oproblematiskt här? Och baserat på de erfarenheterna så har vi då i dialog med brukare eller de här grupperna tagit fram idéer och förslag på hur man kan förbättra rummet, göra små förändringar på existerande platser. Har du något exempel på till exempel vad skulle kunna vara ett hinder eller vad var det som var förvånansvärt enkelt och oproblematiskt? Det som, om vi börjar med vad som var oproblematiskt var att... Nej, vi fortsätter. Mm. Ja. Så, hej igen Karin. Hej. Då hoppas jag att vi är tillbaka i streamen. Vi har fått veta att den var nere en stund. Vi hoppas att ni inte har missat för mycket av vårt samtal. Men vi pratar vidare och är glada för alla som lyssnar och stannar kvar. Vi har precis pratat här om det fantastiska projektet Equalizer. Och du har berättat om den metoden som ni använder er för att undersöka just de här platserna som finns i det offentliga rummet, spontanidrottsplatserna och skaterna. Och sen så har vi pratat lite grann om verktyg för att göra dessa platserna mer, kan man säga, mer inbjudande eller mer inkluderande. Mm. Och där fastnade vi lite grann vid gränszonen, som jag vet är ett begrepp som du gärna använder dig av. Vill du kort igen återkoppla till just det här med gränszonen och hur det kan kanske i olika skalor och i olika sammanhang bidra till att integrera idrott mer i staden. Mm. Ett problem med många idrottsytor är att de är väldigt avgränsade. Man vet vad som är inne och vad som är ute. Där är ofta en sarg av praktiska skäl. Mm. Och det är inte alltid lätt att ta steget inifrån, utifrån och in om du inte känner att du verkligen är inkluderad eller en naturlig del av insidan. Mm. Men igen, och gränszonen är zonen runt omkring. Som du sa, den kan vara stor, den kan vara precis, det kan vara sargen som är själva kan göras till gränszonen. Men genom att bryta ner gränszonen eller luckra upp den och göra det möjligt att uppehålla sig där på ett naturligt sätt, aktivera sig med något annat än kanske fotboll som det är tänkt att göra inne på planen. Att sitta och stå, socialisera men också aktivera sig och glida in och ut i gränszonen. Det gör att barriären att sedan kliva in i, alltså på aktivitetsytan minskar. Och det gör också att man kan integrera olika aktiviteter. Mm. Den organiserade och den spontana, den sociala och den fysiska aktiviteten. Just det. Den lekfulla och den lite allvarliga aktiviteten. Mm. Så jag tror att
satsa på gränszonerna så har man löst ganska mycket. Och en gränszon kan ju också vara ganska stor och vara någonting som gör att man liksom passerar aktivitetsytor på ett naturligt sätt och integrerar dem i sitt vardagsliv. Just det. Ja. Om vi tar det lite större perspektivet så, så undrar jag ändå hur du ser, för du jobbar med de rumsliga perspektiven och du jobbar med idrottsvetenskap. Alltså, vad finns det att säga kring hur man kan planera för rörelse? Inte kanske då den gestaltande konkreta nivån utan mer i stadsplaneringen. Hur kommer, finns frågorna där tycker du i den planeringen som pågår? Och eller hur får vi in dem? Då ska jag nu ge ett ganska klassiskt svar på det. Det handlar ju om att inte tänka i stuprör tror jag, vilket man har gjort. Att idrottens frågor har hanterats på en fritidsförvaltning medan det offentliga rummet har hanterats på en annan förvaltning. Och stadsbyggnadskontoret har suttit med sin kompetens, om vi nu tänker, det kan ju se lite olika. Men med ett ökat samarbete mellan de olika förvaltningarna och faktiskt inte tänka i termer av ni har hand om föreningar, vi har hand om det offentliga rummet, utan faktiskt låta det smälta samman. Och där tycker jag att det har hänt ganska mycket de senaste, låt säga, 5 åren. Jag genomförde ett projekt för Riksidrottsförbundet för några år sedan där man kunde se att det var väldigt, väldigt tydlig ansvarsfördelning i kommunerna. Men under det projektet, när man började möta, alltså när man dessutom bjöd in idrottens aktörer i dialogen, så hände det någonting. Så samverkan mellan olika förvaltningar, men också att bjuda in naturligtvis olika grupper. Vilket Equalizer är ett bra exempel på, där vi jobbar med privat sektor är med i förvaltningar, forskare och brukare. Så det tror jag är det absolut viktigaste. Men också ha en mycket stor förståelse för att skillnaderna i både fysisk aktivitet och idrottsutövande i mer liksom organiserad form skiljer sig väldigt mellan olika områden. Alltså utifrån socioekonomisk status och en rad olika variabler. Och faktiskt ha en förståelse för att det ser olika ut. Jag gjorde ett projekt här om året där jag tittade på den geografiska rörligheten i samband med idrott och fysisk aktivitet i olika Malmöområden. Och det var en stor skillnad på medelklassområdena eller ungdomarna med medelklassbakgrund som rörde sig över hela staden och tog del av olika aktiviteter. Medan ungdomar i områden med lägre socioekonomisk status var mycket mer bundna till sitt område. Just det. Och det gör ju att vi har olika möjlighet. Så det är tillgänglighetsfrågan, att lyfta upp den på och inte bara fysisk tillgänglighet utan tillgänglighet till kunskap och information och social och ekonomisk tillgänglighet, att det också vägs in. Men framförallt handlar det om att tänka över gränserna och integrera olika sektorer här. Ja, det är det vi ser ju det framför oss i många frågor, just det ökade samarbetet som en slags nyckel till en bättre planering. Det är det vi ofta får höra. Men jag tänker i det här numret så har vi också en debatt från Björn Eriksson som är ordförande på Riksidrottsförbundet. Hans uppmaning är ju att idrotten behöver mer plats. Instämmer du i detta? Är det det som också behövs, inte bara det ökade samarbetet utan också mer plats? Ja och nej. Jag tycker att fysisk aktivitet, alltså att tänka i termer av idrott, fysisk aktivitet tidigt i processer är jätteviktigt. Men också att vara beredd att tänka nytt. För idrotten har haft ett väldigt, som jag sagt några gånger, traditionellt sätt att tänka kring sitt ytbehov. Och då måste nu idrotten ta ett steg tillbaka och förstå att vi måste vara öppna för nya lösningar. Då kan vi få en röst. Så absolut, idrott och fysisk aktivitet bör ha väldigt hög prioritet, tycker jag, i planeringen. Vilket ju naturligtvis nu är en extra stor utmaning när det sker förtätning i våra städer. Men då krävs det ju verkligen nytänkande och att man visar på värdena och inte bara trummar på med de gamla vanliga argumenten utan faktiskt har
ordentliga belägg och är beredd att ändra sin verksamhet. Så samarbete över silosarna tidigt i processen och någon slags nytänkande och innovation. Det är tre kanske budskap från det här samtalet. Jag tänker i dessa tider också, behöver vi annan slags nytänkande nu när vi har en situation med corona? Har du engagerat dig i något projekt eller någon kunskapsutveckling i just den situationen som vi befinner oss i nu? Vi håller på att skissa på, eller vi har skickat in ansökningar, en ansökan som rör hur coronakrisen påverkar idrott och fysisk aktivitet och vilka lärdomar vi kan dra. Och vi har också haft en enkät ute som många hundra personer har besvarat kring förändrade idrotts- och fysiska aktivitetsvanor. Kan du säga något redan nu om resultatet av den? Ja, man kan ju säga att när det gäller folk som alltså inom idrotten, så handlar det ju mycket om att man har tagit bort det som är huvudmomentet, som man kanske inte ska vara huvudmomentet eller inom idrotten, men ändå är det i realiteten, och det är tävlingsmomentet. Att tävlingar, att man inte har det i samma omfattning. Och det gör ju att hela verksamheten, man får tänka om verksamheten. Och därtill också att man får tänka om när det gäller inomhus- och utomhusaktiviteter. Det här med den där traditionella anläggningen, nu får vi inte vara där. Eller vi bör inte vara inomhus, utan vi måste gå ut och använda det offentliga rummet och andra ytor. Så att idrottens aktörer, idrottsledare men också elitidrottare och så vidare, har fått tänka om kring hur man planerar sin verksamhet. Vilket är jättespännande. Och det tror jag, det där har vi en jätteviktig lärdom som vi kan ta med oss. Tittar vi på människors motionerande, så har det också förändrats. Även där ser vi att man är mycket mer utomhus. Vissa tränar mindre, vissa tränar mer. Så att vi kan inte se tydligt mönster huruvida man, om det har påverkat positivt eller negativt, att vi sitter hemma med, eller att vi inte är iväg och jobbar på arbetsplatsen. Men vi kan se att det sker mer aktivitet utomhus. Och det tror jag också är jättebra. För här kan man ju sedan faktiskt ta reda på ganska mycket om erfarenhet och vad som funkade och vad som inte funkade, och vad i det offentliga rummet eller utomhus som var gynnsamma förutsättningar. Så jag, på det hela taget tror jag faktiskt att vi kommer gå stärkta ur den här krisen när det gäller framtidens fysiska aktivitet och idrottsplanering. Och den kanske ytterligare understryker behovet av att hitta de här goda synergierna mellan då fysisk utövningen, rörelsen och stadens olika rum. Absolut. Ja. Vad fint. Tack så mycket, Karin. Jag tror att vi har börjat närma oss slutet på vår tid. Det gör vi. Jag vill tacka alla er som har varit med och lyssnat på det här samtalet. Jag tackar Karin och jag tackar Caroline. I vanligt fall så hade vi haft en hög av tidningar att dela ut om vi hade haft ett vanligt släpp. Rörelse är ett tecken på liv, och staden rör sig, men rörelsemönstret håller på att förändras, har vi förstått av det här intressanta samtalet. Vi delar faktiskt ut stad även idag, fast vi också gör det på ett lite annorlunda sätt. Vi delar hela tidningen digitalt den här gången. Länken till tidningen, den hittar ni på Movium's hemsida, movium.slu.se. Tack så hemskt mycket för oss. Jag heter Titti Olsson och är chefredaktör för tidskriften Stad. Och vi har sänt idag live från Tankesmedjan Movium vid SLU i Alnarp. Hej då!